Nu är vi alltså här. Det har varit en resa som för många kanske har framstått som komplicerad och förvirrande. Låt mig därför backa bandet lite grann. Det var i samband med omröstningen om statsministerns tillträdande förra året som Vänsterpartiet ställde högre garantipensioner som ett oavvisligt krav. Vi gjorde det för att det behövs. Sverige är ett land där vi har många fattigpensionärer, högst andel i Norden. Ungefär 300 000 har vad som definieras som låg ekonomisk standard. Och så ser det ut därför att vi har ett pensionssystem som inte kan lösa den orättvisan utan tvärtom driver fram och fördjupar den. Vi har alltså hundratusentals ålderspensionärer, de flesta av de kvinnor, som har det så knapert att det inte finns marginaler i livet. Som har en vardag där de ekonomiska begränsningarna gör sig påminda hela tiden. Som får sin faktiska frihet begränsad. Friheten, möjligheten att vara med i samhällslivet. Att inte få en klump i magen när man inte kan köpa en spontan present till barnbarnet. Eller åka och besöka en kär gammal vän. Det här är något som vi som samhälle, som politiska beslutsfattare har ett ansvar för att öppna ögonen för och ett ansvar att förändra. Det var utgångspunkten för Vänsterpartiets krav om ordentligt högre garantipensioner. Under förhandlingarna med Socialdemokraterna och Miljöpartiet så vill man från regeringens sida ändå anstränga sig för att inte klampa in helt på pensionsarbetsgruppens domäner. Därav den tekniska lösning som vi kom överens om och som presenterades i förslaget till vårändringsbudget i form av ett garantitillägg som skulle ge upp till 1000 kronor mer i månaden i plånboken till pensionärerna med minst marginaler. Detta, herr talman, är människor som byggt upp det här landet, som slitit många och långa år. Många har jobbat i princip hela livet, men under dåliga förhållanden. Låg lön, små deltider kombinerat med hemarbete, omsorg för barn och äldre. Andra har slitits ut tidigt på grund av tunga arbeten. För så ser klassamhället ut. Det är så arbetslivet fungerar. Det kom en rapport bara häromdagen som visade att handelsanställda kvinnor som går i pension i genomsnitt, inte enstaka, utan i genomsnitt, får en pensionsnivå under fattigdomsgränsen. Varannan kvinnlig ålderspensionär i Sverige måste helt eller delvis förlita sig på garantipension. Av kommunalarna, de som tagit ansvar i barnomsorgen, äldreomsorgen, är det 70%, 7 av 10 som är där. Gemensamt alltså att de har en för låg pension, de verkligen förtjänar en höjning. Hade garantipensionen följt den allmänna löneutvecklingen så hade vi behövt höja det med runt 3 000 kronor i månaden. Så mycket har vår grundpension urholkats och släpats efter. Nu ska denna riksdag före sommaren ta ställning till inte om pensionen ska höjas utan hur mycket de ska höjas. Och det är Vänsterpartiets framgång som jag är stolt över. Herr talman, efter att det här förslaget drevs igenom av Vänsterpartiet blev det ju nämligen fart också på det högerkonservativa blocket. Och det har varit trevligt att se. Det är förstås en politisk framgång för oss och därmed för de flesta pensionärer i Sverige när det blir svårt för alla partier att helt avvisa behovet av stärkta pensioner. Det är också lite ovant men uppfriskande när dessa partier kan prata om någonting annat än framfantiserade kulturkonflikter, nya sätt att peka ut, hetsa mot, göra livet surare för de många svenskar som har sin bakgrund i andra länder. Men det går inte att komma ifrån att det högerkonservativa blocket, i folkmun kallat det blåbruna, har ett förslag som skulle ge ungefär hälften så mycket som vårt och regeringsförslag till de många pensionärer som har mycket låga pensioner. Sverigedemokraternas roll här har alltså varit att aktivt motarbeta en större förbättring för fattigpensionärer, det kan vi konstatera. Sverigedemokraternas insats, det enda de åstadkommit här, är att förhandla ner ett V-bud till hälften. Sen har ju Sverigedemokraterna lite andra synpunkter på pensionssystemet också. Vi hörde Oscar Sjöstedt argumentera för att mer av pensionsmedel ska gå till aktiemäklares arvoden. Men lämnar det dithän så länge. Och här blir det ju lite grann det sämsta av världen när de här partierna samarbetar. I de flesta andra frågor är det ju SD som håller i taktpinnen när överenskommelser görs och retoriska utfall liksom bubblar fram i de reaktionära sumpmarkerna. Men här är det kanske snarare Moderaternas starka och traditionsenliga motvilja mot allt som kan riskera att göra människor med knappa förhållanden lite gott. Som också har spelat in när man har kamperat ihop. I ett läge när inflationen drabbar pensionärer med små ekonomiska marginaler mycket hårt så handlar ju förslaget från högerkanten i stor grad om att ge möjlighet att få mer bidrag för hyran istället för helt enkelt höja den pension man har rätt till. Herr talman,
Efter det att de här två förslagen presenterades har vi stått inför den något prekära situationen med den breda mitten där Centerpartiet lite ensamt har barrikaderat sig. Men jag är glad över att det till slut blev möjligt att komma framåt med ett förslag som också Centerpartiet har ställt sig bakom. Att förbättringen för pensionärerna kan komma i form av en, ska vi säga, Nooshihöjning av garantipensionen istället för ett separat Nooshitillägg. Det ligger ju då också i linje med Vänsterpartiets ursprungliga krav. Vi hade gärna sett att summan var 1000 kronor efter skatt istället för före skatt, men i en kompromiss får man ge och ta. Och jag tror att de allra flesta förstår att den här typen av kompromisser är nödvändiga i politiken och samtidigt att de då, för att det inte ska bli kaotiskt, bör baseras på direkta samtal. Men återigen, nu är vi här. Det var ett bra förslag som vi fyra partier, Vänsterpartiet, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet, i söndags konstaterade att vi kunde ställa oss bakom. Ett förslag som därmed kan samla en majoritet i Sveriges riksdag som gör ordentlig skillnad för ungefär 1 miljon pensionärer i Sverige. Det är jag glad för. Det är något att tacka även Centerpartiet för. Och det är framförallt bra för Sverige och Sveriges pensionärer. Att de blåbruna använder sin falska majoritet i finansutskottet för att förhindra att det här skulle ställas under proposition, att riksdagen ska liksom kunna rösta om konkreta förslag, det är däremot verkligen kaotiskt och ovärdigt. Här har svenska folket kunnat se ännu en glimt av de politiska impulser som får utlopp när den kvartetten får vittring på makt, och det är inte en särskilt vacker syn. Därför är jag också glad över att vi idag, efter nya samtal, idogt arbete, har hittat en möjlighet som förhoppningsvis gör att majoritetsförhållandena i riksdagen, uttrycket för det demokratiska valresultatet, kan göra sig gällande så att pensionärerna kan få sin höjning beslutad före midsommar.